شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋናይ ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመይ ጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. እዚ ካብ ሲአርጂ ኢንተርናሽናል ቸርች ስቱዲዮ ድፍምኖ ንጎ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝበለጸ ቃል ድብል ፕሮግራም ናይ ሎም ድማ ናሕውኩም አገልጋል ሰላሐዲን ምስሓውኩም አገልጋል ሲመጽና ኣለና. Det här är det dagliga programmet som sänds från CRG Studio, det bästa ordet för den bästa dagen, med er broder Salahaddin och er broder Sen. ሎም እንደካፈሎ ቃል መፍቃርና እጠቀመሉ ዝብል እዩ. Och dagens ord det är, låt oss använda oss av att vi är älskade. ብዙሓት ክርስቲያናት ነቲ በአምላክ ድተፈቀሮ መፍቃር ብግቡእ አይጥቀሙሉን እዮም. Det är många kristna som går miste om att kunna använda sig av den kärleken Gud har älskat dem med. አይከስቡሉን እዮም. De går inte i vinst av det. አይዕወቱሉን እዮም. De segrar inte av den kärleken. ኣዝዮም ውሑዳት ክርስቲያናት እዮም ነቲ በአምላክ ዝተፈቀሮ ፍቅሪ ኣብ ህይወት ንዕቤት ንለውጢ ደው ንምባል ዝጥቀሙሉ. Det är väldigt få kristna som använder den kärleken Gud har till dem till att växa och utvecklas i livet. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 13 ጥቅሲ 23 ከም ዝብል I Johannes evangeliet kapitel 13 vers 23 står det så här. ካብ ደቂ መዛሙርቱ ሓደ እቲ ኢየሱስ ዘፍቅሮ ዝነበረ ኣብ ኣፍ ልቢ ኢየሱስ ተጸጊዑ ኣብ ማዕድ ነበረ. Det står så här i Johannes evangeliet 13. En av hans lärjungarna, den som Jesus älskade, låg till bords vid Jesus sida. ኣብዚ ሰዓት እዚ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ካብ ማእከሎም ሓደ ሰብ ከም ዘትሕዞም ዝገለጸሎም ጊዜ እዩ ነይሩ. Det här är en av stunderna som Jesus beskriver vad som kommer hända han. Men ከም ዘትሕዞም ግን ብልክዕቲ ስም ግን ኣይነገሮምን. Men här berättar han också vem som ska ta hand om dem. Men han berättar inte exakt vem av dem som ska ta hand om vem. ስለዚ ኣብዚ ሰዓት እዚ ሐዋርያት እቲ ዘይተገለጸሎም ነገር ክግለጸሎም ደልዮም. Här ville apostlarna att Jesus ska uppenbara saker som de inte kände till. ስለዚ ኣብ ጥቅሲ 22 ከም ዝብሉ ኣሎ እቶም ደቂ መዛሙርቱ ብዛዕባ መን ከም እተዛረበ ጠፊእዎም ንሕድሕዶም ተጠማመቱ ይብሉ. Det står i vers 22. Lärjungarna såg på varandra och undrade osäkert vem han kunde mena. ስለዚ ብዛዕባ መን ከም ዝተዛረቦም ስለዝጠፍኦም ክግለጸሎም ደልዮም ኢየሱስ ምስኦም ከሎ ንኢየሱስ ግለጸልና ብዛዕባ መን ኢኻ ትዛረብ ዘለኻ ይብሉዎ. Och eftersom de var osäkra om vem han pratade om, så lärjungarna ville veta vem var det som han pratade med, men de kunde inte ställa frågan till honom vem var det Jesus menade. ኣብ 23 ክሳብ 24 ከም ዝብል ተቃል ካብ ደቂ መዛሙርቱ ሓደ እቲ ኢየሱስ ዘፍቅሮ ዝነበረ ኣብ ኣፍ ልቢ ኢየሱስ ተጸጊዑ ኣብ ማዕድ ነበረ. ንዕኡ ስምዖን ጴጥሮስ ብዛዕባ መን ይዛረብ ከም ዘሎ ከሓቶ ኣመልከቶ. Men från vers 23 till vers 24 står det, en av hans lärjungar, den som Jesus älskade, låg till bords vid Jesus sida. Simon Petrus gav tecken till honom att fråga vem han talade om. ሪኹም ኢየሱስ ክርስቶስ ንኹሎም ብማዕረ ተረኺቡሎም ከሎ ካብ ኩሎም ንላዕለ ግን ዮሐንስ ፍልይ ብዝበለ መንገዲ ናብ ኢየሱስ ጥብቅ ኢሉ ቀርብ ነይሩ. Och här ser vi att Jesus var tillgänglig på samma nivå till alla lärjungarna, men det var inte alla som tog väl tag i det, men Jesus var den som sträckte sig ännu närmare. ክሳብ ኣብ ኣፍ ልቢ ኢየሱስ ድቅስ ነይሩ. Johannes var den som sträckte sig ännu närmare. Han till och med låg och sov vid Jesus bröstkorg. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ እቲ ኢየሱስ ዘፍቅሮ ኢሉ ጸዊዕዎ. När vi läser i Bibeln står det, den som Jesus älskade. ነቶም ካልኦት ከጎይታ ይፍቅሮምን እዩ. Älskade inte Jesus de andra? ዮሐንስ ካብቶም ካልኦት ንላዕሊ ምፍቃሩ ዝተረድኦ ሰብ እዩ ነይሩ. Det skillnaden var att Johannes var den som förstod Guds kärlek mer än de andra. ስለዚ ትብዓት ነይሩዎ ኣብቲ ኣምላኽ ንዕኡ ዘፍቅሮ ፍቅሪ. Så han var frimodig i den kärleken Herren hade till honom. That's why እቲ ዝተፈቀሮ ፍቅሪ ይጥቀመሉ ስለዝነበረ ምፍቃሩስ ገኒኑ ይርአ ነይሩ. Och det var därför, eftersom han använde sig av den kärleken han var älskad av, så syndes det för av alla. ስለዚ እቲ ሽግር ወይ እቲ ፍልሊ ኣብ ኢየሱስ ኣይኮነን ነይሩ. Så skillnaden eller problemet var inte i Jesus. እቲ ፍልሊ ኣብ ናቶም ርድኢት ንምፍቃሮም እዩ ነይሩ. Skillnaden var deras förståelse av den kärleken Herren hade till dem. ሪኹም ኢየሱስ ንኹሎም ብማዕረ ተረኺቡሎም እዩ. Vi ser att Jesus var tillgänglig för alla dem på samma sätt. ብማዕረ ግን ኢየሱስ ኣይጥቀሙሉን ነይሮም. Men alla använde sig inte av den kärleken på samma sätt. ስለዚ እቲ ዘይተገለጸሎም ነገር ንኽግለጸሎም ኣብ ክንድነት ዳይሬክት ምስኦም ዘሎ ኢየሱስ ዝሓትዎ ነቲ ኣብ ኢየሱስ ተጸጊዑ ዝነበረ ምፍቃሩ ዝበረኸሉ ሰብ ሕተተልና ኢሎም. Så när de var osäkra i den här saken, istället för att fråga rakt ut till Jesus vad han menade, så var de osäkra på den kärleken, så de frågade
någon som de visste var väldigt nära Jesus. ريخون كمز بزاحت كريستيانا زغورو نغويتا مفقاروم سلازي يردوم بخال اسب غيروم كتصلين رؤسوم يمدلي. Det är exakt på samma sätt som kan hända många kristna. Eftersom man inte har förstått riktigt hur Gud älskar oss, så istället för att fråga rakt ut så går man via andra människor. نصلتهم ملس خمز هبا يامنون. De litar inte på att Gud kommer svara på deras bön. صلتهم نجر كغير كمز خلي يامنون. De litar inte att deras bön kan skapa förändring. نزو كل زومصو زولو كساب كندي تفقيرهم كمزولو اخل برهان سلازي بلومي. Och allt som orsakar det här, det är endast för att de inte får tillräckligt med ljus om till vilken nivå de har blivit älskade. ገለገለ ክርስቲያናት كساب كندي كمستفقرو سلازبرهلهم بتزبرهلهم ناي مفقار عقمي اكل هيوتهم نخبر تتقيمهم ليهم. Men vissa kristna, eftersom de har fått förståelse och uppenbarelse den kärleken de har blivit älskade med, så har de använt sig av den kärleken till att kunna segra i alla livsområden. انت دا مفقاركم ترديكم ادفانتج كتارمو ليكم كتكسبوا ليكم. Och om ni förstår till vilken nivå ni har blivit älskade med, så kommer ni kunna använda er av den. امنم نجر ديت الناوت وسبات كتكونيهم. Och då kommer ni vara personer som inte skakas i vilken en omständighet det är. سلازي كاغلا كريستيانات نايغلا كريستيانات ازي بحزب الهيوت نري. Det är därför vi kan se stor skillnad från ena kristen till den andra kristenliv. تفللي اتي كابتي نلعلي فقرات مخانهم بريلومي. Det enda skillnaden är att vissa av dem har förstått den kärleken de har blivit älskade med. سلازي نغويتا ناتو زبلناتهم مخانو تغليصلومي. Så de har förstått att de tillhör Herren. مصحف كزارب كله رومي 8:37 كساب 39 كم زبل. Det står i Romarbrevet kapitel 8 från vers 37 till vers 39. موت كونه وي هيوت ملأخت خونو وي جزاتي زلو خونه وي زمت وي حيلتات لعل زبله كونه وي تحت زبله كالق فطرتون انت خونه كابتا اب كريستوس يسوس غويتانا زلا فقري املاح كتو كفلينا كمزي كونلو ارغيصه اللهم بزو كله بتزفقرنا اصبقنا نسعرينا. Och det står så här: men i allt detta vinner vi en överväldigande seger genom honom som har älskat oss. För jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller furstrar, varken något som nu är eller något som ska komma, varken makter, höjd eller djup eller något annat skapat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesu, vår Herre. Wow, ريخمو حواريا باولوس كساك ندز مفقارو سلستردوسي مانم عينت حيل مانم عينت مكرا مانم عينت سبباسي ابيوت كسعرو خمزي كرقصني خوينو. Och här ser vi aposteln Paulus, eftersom han verkligen hade förstått den kärleken, insåg han att vilken en problem, vilken en hinder, vad som än kom i livet, inget av det kunde besegra honom. ريخم كابتا اب كريستوس يسوس زلا فقرسي كفلينا خمزي كلس ارغيصنا لنا يلو. Det står att vi är helt övertygade och vi är helt medvetna om att vi vinner en seger genom den kärleken som han har älskat oss med. Och han säger, och vi vinner överväldigande seger genom den kärleken han har älskat oss med. Med det mått ni förstår den kärleken ni har blivit älskade med, det är då ni kommer se en överväldigande seger i era liv. Så jag ropar ut med mig just nu. Så jag är älskad av Herren Gud. Och Guds kärlek över mitt liv är stort. Och med den kärleken jag har blivit älskad med, så finns det inte någon kraft som kan skilja mig från Gud. Och genom den här kärleken jag har blivit älskad med, så regerar jag i livet. Jag är Guds älskade barn. Ni är Guds älskade barn. Shalom. Guds frid.